Man har ätit ganska fritt där hemma egentligen, i och med att de har ätit tillsammans så har man inte kunnat avgöra vem som äter vad, riktigt. Och sen har du ju här vi alltså, det står lite en 3 månader och när du väger ett halvkilo. Vad väger han nu ungefär? Han har maskat 2 gånger då, men Pelle! Nej, vad fan som är... Gå in och väger han då. Ja.